gästen är nummer 13, Per Armén. Utsåld till 17.20.
gäster när man är stan. Utgår nummer 15, Felix Wiman. In kommer nummer 7, Simon Wallin. Bye.
gästerna Mariestad till deras utkort för förbränning av spelet. Thank you.
Reducerat till 9-19.
companion role. Yes, so that is it up to you to it. Idag, men den Tommy tyckte var allra bäst idag är Libro nummer 8, Joel.